Då startar vi filmen på Uddevalla med infart ifrån Utby mot Hästvalla. Nu har vi kommit till Västra hamnen. Och här har vi Kampenhof och Bohusläns museum. En liten allé där personer ibland brukar spela boll. Nu har vi kommit till Kungstorget i Uddevalla och där hålls för närvarande en matfestival av internationell karaktär. Och på det här avsnittet så låter jag bilderna tala för sig själv. Bonjour.
I det här avsnittet kommer vi ta en titt på Kungsgatan och lite av Bävån.
Tack för att ni har tittat. Dela gärna filmen och prenumerera gärna på min YouTube-kanal. Tack för att ni tittat. Hej!